Det är nästan på roligare än vanlig prank ju. Vi ska clean hela Bellas rummet. Något som också är väldigt viktigt när man love prankar någon, det är att man måste ju såklart ge presenter. Vad var den då? Tjena, tjena! Och det är snart jul. Alltså, snart och snart. Det börjar närma sig julafton sakta men säkert. Och vad brukar man göra inför julen? Jo, man brukar beställa lite julkort sånt där. Och dessutom brukar man ju ta och pranka sin dotter. Det här videon är ett samarbete tillsammans med Optimal Print. Optimal Print, så kan du beställa canvas, du kan beställa julkort, muggar, posters, lite allt möjligt. Som du kan till exempel ge i present till dina nära och kära och sånt där. Dessutom har jag en extra rabatt till er om ni vill beställa, och den rabattkoden är här. Och då får du så här mycket rabatt på ditt köp. Kan det bli bättre egentligen? Nej, det kan inte. Men dessutom så ska Optimal Print hjälpa mig och pranka Isabella. Hur ska man då göra? Jo, men jag har den ultimata idén faktiskt. Det är så här, jag har varit väldigt taskig mot Isabella de senaste året liksom. Jag har gjort både det här. Jag har ju även gjort det här. Vad har du gjort? Vadå? Jag har inte gjort någonting. Ja, och sen får vi inte glömma att jag har gjort det här. Vad får jag? Breakad! Så det är dags att göra någonting fint. Så jag tänkte faktiskt love pranka Bella istället. Det är ju en form av snäll prank, men det ska ändå vara ett prank. Alltså det ska inte vara så här att jag bara, men vad fin du är då. Haha, pranked. Nej. Familjen Arkombe är inte såna. Vi går all in. Hur ska vi då göra detta? Jo, så här ska vi göra. Vi ska börja med att gå in på Optimal Prints app. Jag brukar alltid gå in på webbsidor och sånt här, men de har även en appbaserad tjänst som gör att du snabbt och enkelt in i appen kan beställa. Jag tänkte så här, tänk att beställa hem en himla massa planscher och bara klä in hela Bellas rum med planscher med bild på mig och mamma. Hur gulligt är inte det? Åh. Så jag ska faktiskt in här och kolla lite på deras app. Det börjar närma sig jul. Så att jag kommer gå in och beställa lite julkort som vi kommer skicka. Jag kommer visa dem sen hur de ser ut. Men här ser ni hur man kan göra. Man kan bara gå in och välja vilket julkort man vill. Och sen så kan jag personalisera den här. Och så kan man välja här. Jag vill att det ska stå familjen är Kumbe. Klar. Sen vill jag lägga till en bild också. Då trycker jag plusset där. Och sen kan jag välja vilka bilder jag vill. Så jag vill ha denna bilden på mig och Elise till exempel. Nu var inte kanske detta den bästa bilden. Så ser man ut så här. Alltså, visst är det gulligt. Jag ska visa hur de julkorten blev som vi beställde. Men nu ska vi fokusera på pranket till Bella. Så att vi går in på affischer. Vi tar personaliserar de här. Nu är jag inne på affischerna. Jag har redan förberett en bild som jag tänkte att den här bilden blir nog perfekt. Tänk att ha den här bilden över hela Bellas rum. Det hade varit så underbart. Efter jag valt den här bilden, kan jag zooma in lite till där. Klickar vi vidare. Och sen klickar vi nästa. Det här är alltså A3-format. Alltså de är stora grejer. Optimal för Bellas rum är kanske 10 stycken till exempel. 10, eller ska jag köpa fler? Jag köper 20 stycken. 20 stycken A3-papper som jag ska bara klä in hela Isabellas rum med en bild på mig och Katrin. Fantastiskt. Sen ska jag handla konfetti, jag ska handla lite hjärtan och så här som lyser. Jag ska få lite rött i hennes rum. Men jag tänkte, hon ska inte veta någonting. Så man gör kanske börja morgonen, men kanske, ja men vill ha en kopp te nu på morgonen gumman. Så ger man henne en kopp te. Jag ska gå in och betala detta. Så återkommer jag när vi har fått hem grejerna. Jag tänkte också, vi ska ge veckans shoutout! Och veckans shoutout går till Alexandra Baranava. Jag har tryckt på prenumereringsknappen, satt på notisklockan och likat videon. Vi börjar väldigt sakta, men säkert, närmar oss 100 000. Så att det hade betytt så otroligt mycket för oss. Om ni vill trycka på prenumereringsknappen och bli en del utav familjen Arkombe. Så att vi tillsammans kan bli en stor, fin, härlig familj. Och bara spendera resten av livet tillsammans. Och bara njuta, åka på stranden, leka lite, mycket kärlek. Och det är precis så du ska göra också för en shoutout. Ta, prenumerera på kanalen, lägg en tumme upp och
sprid massa med kärlek i kommentarsfältet. För vi älskar ju kärlek. Låt oss bara köra igång med denna challengen. För jag är sjukt nyfiken hur Bella kommer att reagera på detta pranket. Ta också släng kommentar där nere när ni håller på. Hur ni tror Isabella kommer att reagera. Kommer hon liksom bli chockad? Kommer hon förstå vad som händer? Om inget annat så kommer hon förstå vad som händer när hon kommer hem. Där vi har smyckat hela hennes rum med bara massa kärleksgrejer. Låt oss bara fortsätta. Nu kör vi. 2 days later. Så här har vi ett paket där. Har vi ett paket där. Ett paket där. Så. Har jag alla paketen här? Men nu ska vi förbereda pranket på Bella. Jag ska visa detta riktigt snabbt, paketen. Där har vi våra julkort. Så det bästa är ju att man kan bara lägga sånt här i kuvertet. Lägga på sånt här, frankera det, så bara... Ja, så är det skickat. Alltså, så nice. Kolla. Så perfekt. Jag vet inte vad hon kommer säga. Alltså, undrar om hon kommer fatta någonting att det är ett love prank. Jaja, vi ser. Nu, vi kör i alla fall. Och förresten, jag kan faktiskt visa canvas-tavlorna. Jag ska packa upp dem. Åh gud, vad detta var fint. Kolla här. Kolla. Så fint. Och detta tänkte vi ge till julklapp. Vad fint. Okej, men nu ska jag gå och lägga mig och förbereda inför morgon. Så stanna kvar så får vi se Bellas reaktion på hur detta pranket kommer att gå. Har ni några idéer på vad man kan göra när det gäller kärlek och hur man kan uppvakta någon? Ta och släng en kommentar där nere och ge lite tips. Inte bara till mig utan till varandra. Så gör det nu. Så ses vi igen imorgon. The next day. God morgon. Då kör vi. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love. Come on. Vad händer? Va? Vad händer? Du kan gå igen. Snygg. När fick ni den? Vet ni, jag tänkte du skulle ha någonting som mamma, för mamma och pappa liksom. Är det okej att jag bäddar din säng? Ja. Vad är det för... Ja. Jag bara var lite snäll. Ja, men du beter dig jättekonstigt. Det är godkänt. Ja, det är godkänt. När började du då? Jag. Ja. Kvart över åtta. Ska jag köra dig då? Ja. Okej. Okay. Ja. Men jag tänkte fråga dig, alltså det gick redan igår när jag låg, så jag ska fråga pappa om man kan köra mig imorgon. Det är klart att jag ska köra dig. Men pappa, du beter dig väldigt konstigt. Tycker du? Ja, och så videobloggar du också. Men du tänkte blogga idag? Ja. Hej. Hej bloggen. Hej. Jag ska hjälpa dig att borsta tänderna. Öppna stort. Det är ju just utom här. Jag kan tvätta dig i munnen, kom hit. Vad gott. Jag heter Lis. Ja, då är vi på väg hemifrån. Hela familjen, men jag och barnen. Det här gör riktigt bra alltså. Bella är lite så här suspekt såklart, men... Så länge så känns det ändå som att ja, men pappa är nog bara snäll idag. Men vad hon inte vet är när hon kommer hem så smäller det. Nej, smäller gör det inte. Men, jag undrar hennes reaktion. Kommer hon med det när hon kommer hem? Så jag öppnar dörren för henne. Kom här. Varsågod. Tack. Inga fingrar i vägen? Nej. Ja. Gumpen. Vet lite, Bella. Vad säger du? Tack så mycket. Hej då. Hej då. Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jag älskar dig mer. Jag älskar dig merast. Nej. Alltså detta är så roligt. Detta är nästan på roligare än vanligt prank ju. De bara, vad händer liksom? Man ser på henne hur misstänksam hon är hela tiden. Som typ nu bara när jag bara henne vänta bilen för att jag ska gå runt och öppna för henne. Hon bara, vad händer? Men nu är du i alla förberedelser för att fixa hennes rum.
Oh my god. Vi ska clean hela Bellas rum med. Sen ska vi sticka iväg och handla lite pynt och lite konfetti och lite så här. Sådär, nu har jag jobbat en liten stund. Nu är det lunch och nu ska vi sticka iväg och köpa grejer för att tapetsera Bellas rum med bilder på mig och Katrin. Häng med. I wanna stay here now. Ain't gonna keep it low. Now if you wanna go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Nu ska jag bara snabbt springa in och handla. Nu börjar det bli riktigt bråttom. Så häng med, så nu ska jag bara plocka precis det jag behöver. Det som också är väldigt viktigt när man lovprankar någon, det är att man måste ju såklart ge presenter. Så jag tänkte försöka se om jag hittar något klädesplagg till Bella kanske. Okej, nu har jag köpt en present till henne. Ja, det är vad det blir. Får ni se sen. Det finns inte så jättemycket hjärtagrejer att få ta på. Jag vet inte om det är lite ur säsong. Det är liksom en, ganska långt ifrån Alla hjärtans dag. Men det borde vara mer kärlek och hjärtan där ute att få ta på. Men jag handlade det jag fick ta på. Så nu måste vi verkligen skynda oss hem. Bella slutar om 40 minuter. Shit, oss. Mer snart än vad jag trodde. Så att vi ses hemma. Alltså trycket här, detta är ändå ett A3-papper. Och detta är liksom en bild som jag tog med min mobiltelefon. Alltså jag måste säga, alltså det är ju riktigt bra kvalitet på trycket. Men nu ska vi sätta upp dem. Det var början. Vi kommer tillbaka när jag är färdig. Alltså jag tänkte så här, det bästa är egentligen att få upp allting på en vägg istället för att bara sprida ut det. För att Bella kommer komma in härifrån och det första hon möts när hon kommer in här är det här. Åh, vem hade inte blivit glad av att ha en hel vägg med sina föräldrar på? Får riktigt så rött. Där har vi rött. Så här ser mest ut. Och sen ska jag trösta att det går prone. Här tror jag. Så filmar den ändå rätt när hon kommer in. Nu kommer hon. Nu kommer hon. Vadå oss? Mig! Jag stod... Jag sa till mig att min pappa prankade mig. Han prankade mig. Varför tror du det? Jag vet inte. Jag var i morse och du betedde dig i morse. Jag fick sån panik. Haha, fick du panik? Jag bara, vad håller du på med? Så du litar inte på mig alltså? Det var det jag sa till att det var någonting. Jag vet. Yeah. Vet du vad detta är för typ av prank? Men, typ så här. Vi har varit så taskiga mot dig ändå på sista tiden. Så känner att det är dags att göra något fint istället. Så tänkte vi att vi skulle göra ett love prank till dig istället. Det var det vi tänkte så. Vi tänkte så här. lite hjärtan här. En bild på mamma och pappa. En. Ett par bilder på mamma och pappa. Sen har jag köpt en fin liten present till dig också. Jävlar. Jag köpte en ny pyjamas till dig. Vilka konstiga byxor, men fina. Det är sådana, det är ju pyjamasbyxor ju. Morfarbrallor. Morfarbrallor. Okej Bella, vad tycker du? Vad är din reaktion liksom? Väldigt glad och väldigt... Ja, det är riktigt fint. Jag trodde aldrig att det skulle hända. Jag trodde först att du hade gjort något med min cykel, men det hade du inte. Vi gick på varsina sidor och sen blev du spionerad på oss. Alltså alldeles talat, vi gjorde det. Gjorde det? Ja. Så ni kunde inte leta efter att jag spionerade på dig? Jag ser om du hade gjort någonting. Ja, nej men det har jag inte gjort. Ja, det är ändå något fint, eller hur? Mm. Ibland så måste man sprida mycket kärlek. Och det är väldigt viktigt. Så idag har jag spridit extra mycket kärlek till dig. Väldigt mycket. Vi vill tacka Optimal Print för att ni gjorde det här pranket möjligt. Glöm inte att utnyttja vår rabattkod. Jag lägger rabattkoden ner i beskrivning. Och ta och köp lite julgrejer, lite julklappar. En sån här fin kopp som du kan ge till dina nära och kära. Eller de canvastavlor som vi visade innan. Vad ska vi göra nu Bella? Nu ska jag skicka iväg de här korten, ja. Till en hel del. Ja, vi har ju massa släktingar. Och det som är bra med julkort tycker jag, det är man kan verkligen skicka det till alla. Mm. Det är, alltså, jag tänker, man vill hellre skicka det till dem som man kanske inte träffar så ofta. För bara visa lite grann att man tänker på dem. Så att... Smutter du med ansiktet. Förlåt, jag tänkte inte på att duscha.
Tack så mycket Optimal Print. Nu säger vi hejdå för denna gången. Jag hoppas ni gillar videon. Glöm inte att bli del i familjen och prenumerera. Lämna en tumme upp på videon och släng massa med kärlek, precis som vi har gjort i denna videon i kommentarsfältet. Så hejdå!